Ja, det är bönutrop här på denna katolska ö. Men det finns ju lite muslimer här också. Vi har checkat in på hotell Pagi. Pagi betyder morgon. Så nu är det sagt. Och imorgon ska vi checka ut på vårt sista hotell i Indonesien. Har dagens resa varit bekväm? Ja, det måste jag säga. Det har varit bra benutrymme. Mentalt var det väl bra precis så mycket. Hade det varit mycket till, då tror jag att hjärnan hade börjat att spela en små spratt. Hallucinationer, är det vi pratar om? Ja, något sånt. Och temperaturändringar i kroppen och vredesutbrott. Ja, just det. Kunde få ett tvättställ till, menar du? Precis.